Sådär, då ska jag lösa den här. Och här så får jag ta till vanlig parentesmultiplikation. Så jag tar och skriver först då 3y i kvadrat plus 2 parentes. Och sedan så multiplicerar jag de här två parenteserna med varandra. Alltså 3 gånger 4 och 3 gånger minus y. Och y gånger 4 och y gånger minus y. 3 gånger 4 det är 12. Minus 3y plus 4y minus y i kvadrat. Då har jag tagit dem där. 3 gånger den. Den gånger den och den går den. Den gånger den och den gånger den. Så. Okej. Okay. Då kan jag ju snygga till det här lite grann. 3y i kvadrat plus 2. Parentes 12. Sen har jag minus 3y plus 4y. Så det blir 1y. Minus y i kvadrat så där. Och så multiplicerar jag in tvåan så får jag 3 y i kvadrat. Och eftersom att det står ett plus tecken här kan jag också ta bort parentesen samtidigt. Så blir det plus 24 plus 2y. Minus 2 y kvadrat. Jag har 3 y kvadrat ska dra bort 2 y kvadrat så då får jag y kvadrat kvar. Sen har jag plus 2y. Sen här plus 24.